Tjena, det är Hampus här, också känd som Sax Schampo. Och välkomna till en video på ett spel som heter The Plan. Det här spelet ligger på Steam för 0 kronor och jag gillar att testa nya spel som jag inte kört förut. Vad har jag att säga om det här? Jag har egentligen ingenting att säga om det här, för jag har inte kört det ens en gång. Men jag ska se vad det är för någonting. Men det ska vara... Alltså, beskrivningen var typ pointless... Gud, vad är det här? En fluga. Jag styr en fluga. Okej. What is happening? Allting skakar. Vad ska jag egentligen? Det är... In i buskarna. Eller kanske inte. Nej, det gick inte alls. Uppåt då. Oh shit, det blåser. Det blåser! Ah, se upp! Vad är det här? Vad är poängen med det här spelet? Kör uppåt, det verkar vara enda vägen. What is this? Det som låter. Oh shit! Shit, ett löv! Ett löv! Okej. Okej. Det är löv överallt, men just det där åkte neråt. Vilket var väldigt dåligt och synd. Okej. Åker väl hitåt antar jag. Eller kan man åka uppåt här med? Eller? Kanske. Nej, inte alls. Okej. Okay. Och till höger då. Oh shit! Shit! Oh shit! Spindelnät! What the? Kom igen, ta det loss! Ta det loss! Okej. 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 Det var det. Bra gjort, fluga. Han ska bli min vän. Oh shit, nu blåser det här. Men vad är poängen? Nu kommer till löv ju. Shit. Vi är farliga. Livet som en fluga kan inte vara enkelt alla gånger. Uppåt. Uppåt. Är det ens dit jag ska? Ja, men förmodligen. Det kan ju ändra hållet som det går att åka till i alla fall. Okej. Alltså det är lite kul för... Sådana här spel, det är då man verkligen testas på vad har jag att säga här egentligen, typ så. Ursäkta att det laggar lite ibland, men det är... Så är det. Kan klara det. Inte vet jag vad man ska klara egentligen, men... Ett till löv. Mycket mindre då. Men... Vem bryr sig? Oh shit! Oh shit! Och massa löv! Fast de var bakgrunden kanske, ja. Det var de. Vart ska jag egentligen? Tänk om jag får tag i sånt här spel som inte har nått slut alls. Det är bra. Vad är det här? En fiskmås eller vad det som låter? Blåser när det kommer löv och det blåser, men det... Men jag kommer ju aldrig någonstans liksom. Ska jag? Kommer musik? Sån här sorglig musik med. Det är inte sorglig, men vad heter det? Så här typ... Du kan klara det, flugan! Nu kommer jag till trätopparna här ju. Skogen är slut då förmodligen. Lite blåst här nu. Okej. Det är långt. Vi bara åker uppåt här. Se vart vi hamnar. Alltså det här spelet. Vad är det? Uppåt! Uppåt. Hur långt upp kan han åka egentligen? Vad ska han? Vad är poängen med det här? Vad är poängen med livet? En fluga. Tänk vad lite att göra i en flugas liv. Nu kommer vi till rymden här, what the fuck? What the fuck? Kom igen flugan. Du kan klara det, vart du än ska. Bortom galaxerna. Bortom rymden, bortom... Bortom alla såna där moln. Herregud. Uppåt, uppåt, uppåt. Kom igen.
flugan. Ditt liv, det må inte vara så stort, men du är viktig och du måste klara det här. Vad händer? Uppåt mot ljuset, flugan. Uppåt, lilla fluga. Åh, jag kan inte hålla mig, nu kommer tårarna. Flugan. Åh. Vad är detta? Vad är detta? Åh, så himla kul. Ja, en glödlampa med. Åh, herregud. Ja, vad ska man säga nu då? Ja, det här var väl ett kul spel. Nej, men ja, det finns som sagt på Steam gratis om ni vill ladda ner det. Inte för att jag vet varför du skulle vilja det nu när jag sett hela spelet. Men ja, i alla fall, det finns där ifall ni skulle vilja. Och jag har fått tacka med att ha tittat. Glöm inte att gilla videon, skriva en kommentar och prenumerera om ni inte har gjort det. Ja, så syns vi i en annan video. Det här är Saxschampo som stänger ner. Eller, ja. Det var ett awkward ending. Ja, hej då i alla fall.